är nästan 100 på att du cyklat där. Ja, vad har vi? Nu körde jag med Simon också, eller jag vet inte, Andreas. Martin. Martin, kommer du inte tillbaks? Det är så det ska vara. Jag är inte säker på att det kommer synas några stigar med tanke på att jag vet inte hur mycket folk som cyklar här ute. Här kan vi åka in. Jag tror du körde från stigen. Jag tror du körde från stigen. Ja. Jaha. Vattenkör. Ja, det ser ju förkastligt ut. Det ser lite kladdigt ut. Ja, men vi kan köra upp det där inne. Och du får nog fan vända innan mig. Det var inga stiga här. Inte just här. Men det går en stig längre bort från den där vägen. Längre upp. Men det ska finnas en här inne. Rakt där. Här har man kövlat här också. Crap. Nästan. Klarar mig rockgarden.
Okej. Testa den här. Ja. Vi går förbi eller ska vi cykla upp på den som är inne? Nej, vi tar förbi för det kommer ju säkert tillbaks hit. Ja, det kanske vi gör inte. Men man kan gå. Nu kan du köra för mig. Det här var ju nice i alla fall. Ja. Ja, nu är vi snart ute. Jag undrar vart vi kommer någonstans. Vi kommer ut vid den här... Vi är framme vid... Anundshög eller? Anundshögen. Kommer ut på den här parkeringen. Översta parkeringen. Ja, om det här torkar upp så är det jävligt nice. Ja. Det här kommer ut här. Vad är det här då? Det undrar jag också. Ska vi prova att åka till vänster? Nej, det är väldigt fint. Men det är smutt att veta att man kan åka upp här.